Mitt namn är Bengt Fiske. Jag jobbar med en mission som vi kallar Wings of Protection, men som handlar om behovet av vuxna som hjälper till och skyddar barn mot övergrepp och unga. Och vi har ett arbete i Berlin som heter Zukunft für dich, som jag startade en gång för länge sedan, som mina medarbetare har tagit över, och de har en bondgård där nu också, och det är väldigt många människor som får hjälp genom deras arbete. De människor vi jobbar med, det är alltså prostituerade, det är utslagna unga, vagnborgar, punkare och den kategorin. Också många barn. Jag tror att det är nu just nu 80 stycken inskrivna barn i det arbetet som får då uppleva vad kristen tro är för någonting och kärleken från medarbetarna. De har i Berlin just nu 22 medarbetare som är alltså frivilliga, sen 4 heltidsanställda, och det är ganska mycket om man tänker på att när jag började så var jag en, och så ibland var det några till som hjälpte till från Sverige. Men Gud har varit trofast, och det vi tänkt oss från början där, det har blivit verklighet nu. Så jag ska åka dit flera gånger nu i sommar här och i höst och hjälpa till. De vill att jag ska komma. Det är viktigt för dem, också de yngre medarbetarna. Jag är ju äldst där nu, vilket känns bra. Jag gillar inte när jag är yngst i en samling, men om jag är äldst är det okej. Men de i alla fall, de är väldigt nyfikna på hur det var från början och människorna som de fortfarande har kontakt med nu, som jag började få kontakt med då. Sen har vi ett arbete i Hamburg på Reeperbahn som Frank Hoffman, medarbetare, just nu står i, som jag också kommer att vara engagerad i här i höst och i vinter och för framtiden. Det som är allra viktigast i vårt, och det, alltså Reeperbahn är ju det, liksom norra Europas prostitutionskvarter. Vi har helt otroliga kontakter där med dörrvakter som vi får be för, med prostituerade, med transvestiter då från Bulgarien till exempel, som är troende, som vill att vi ska börja med gudstjänster. Och ja, vi känner att de här människorna, alltså att Gud älskar de här människorna helt enkelt, så att vi gör det också. Och att det inte är så stor skillnad mellan oss och dem som många tror. Vi har också våra problem på det här området och de har sina problem. Egentligen så, vad som spelar roll, det är om vi kan träffas i Jesu namn och så läser vi Bibeln tillsammans, och det vi ser där, det försöker vi då efterleva genom att vi bekänner det vi gjort fel och så talar om det som går rätt, och så hjälper vi varann helt enkelt. Men ingen blir utkastad, ingen blir intvingad heller. Men det är ett ganska stort arbete som vi tänker börja där nu. Vi ska hyra en lägenhet och sådär. Så vi behöver stöd. Nu är det så här i ett sånt här arbete då, i de här miljöerna då som är lite olika och jobbiga. Alltså om man så hade massor med pengar, skulle inte det kunna hjälpa egentligen ett dugg utifrån den här synpunkten som vi har, att vi vill förmedla evangelium. Om man inte har människorna, det är människorna som är nyckeln, och det är de här medarbetarna som jag nu har träffat och i Berlin och Frank och andra i Hamburg, och det är liksom de som går dit, som tar de här kontakterna, som bygger upp relationer, som ger sig iväg mitt i natten, som alltid är nåbara, som faktiskt ställer allt annat på andra plats i livet förutom att finnas till för de här människorna. Och vi skulle vilja be er om hjälp helt enkelt, att vi kan fortsätta det här arbetet. Jag har haft en paus, tagit en paus ett tag och funderat på om jag ska göra något helt annat av livet, men det går inte, utan jag måste fortsätta det här. Jag har hållit på sedan 20 år tillbaka just med det här arbetet, och jag hoppas på 20 år till, men vi behöver som sagt stöd för att kunna fortsätta stödja de här medarbetarna och nya som kommer. Så du får vara välkommen och hjälpa till och be. Jag måste säga det, när det gäller alla ni som har stött och bett för det här förut och varit med och kämpat, ni har ofta varit anledningen till att jag har kunnat fortsätta, just att jag sett att, och det handlar ju inte bara om bön, det handlar faktiskt om pengar också. Och när jag har sett liksom summor som har kommit in, som små
som har gett mycket uppmuntran, för jag har förstått att liksom, det är ett hjärta bakom det här och större, som har då varit avgörande för vissa saker vi har kunnat gjort. Det vill inte jag underskatta. Jag brukar förr aldrig tala om det, för jag tänkte, nej, men pengar ska man inte tala om. Men jag struntar i det nu, utan jag talar om pengar för att det behövs. Och det är inte för att vi skulle behöva, jag för min del klarar mig nog bra. Men de här människorna, vi behöver hyra en lägenhet i Hamburg. I Berlin behöver vi ytterligare hjälp. De har en stor gård där nu som också är på gång. I Chemnitz så har vi ju Katy som är på min hemsida lite, eller på min blogg. För ett tag sedan var det en intervju med henne som, där hon berättar. Och hon var ju prostituerad förut och blev frälst och är ett fantastiskt vittnesbörd vad Gud kan göra just i de här miljöerna. Det handlar ju inte om, jag menar, det handlar om pengar där också, höll jag på att säga. Prostituerade, de, förlåt att jag ler lite, men det handlar inte om sex, utan de måste liksom försörja sig på något sätt. Och när de då får uppleva Jesus och så här, då är det viktigt att de samtidigt då, som Katy, får den här tron att ja, men Jesus kommer att försörja mig. Om jag först slutar med det här som är fel, uppenbart, då, för att jag är då rädd för, ja, men vad ska jag leva på då? Så har ju Gud visat henne att Gud tar hand om henne. Men det är inte utan oss, utan vi måste hjälpa till. Vi har varit med där förut och stöttat henne då. När hon startade det här kaféet Träffpunkt Leuchtturm, Träffpunkt Fyren kan man säga att det heter. Ja, nej, men det var lite. Jag kommer väl att komma lite sen också med nya informationer. Vi har ju det här med flygplanet också. Jag träffar mycket piloter och flygfolk när jag är på väg med flygplanet. Bredvid den här gården som ligger vid staden Brandenburg vid Berlin, det finns ett litet flygfält där jag kanske ska ha Cessna då och ha den som ett verktyg i det här arbetet, både på det ena och det andra sättet. Och de här flygarna också, det tycker jag är ett stort, ja, en stor utmaning. Jag tycker många av dem söker efter någonting mer. Jag träffar nu en flygare från Rumänien, förutom de här nu jag träffar i Sverige och Tyskland, som vill att jag ska komma dit med flygplanet och just sätta igång den här aktionen då, där vi då i Rumänien, ja, där de här kvinnorna som kommer till Tyskland, de kommer ju ofta från östländer då, och det skulle vara oerhört intressant att kunna genom de här kontakterna där kunna liksom gå vidare med den här aktionen, få media med sig och så här. Och jag vill inte prata om såna här saker utan att samtidigt tala om försoningen i Jesus Kristus. Att män som då har misslyckats här och går till prostituerade, utnyttjar kanske de som är tvångsprostituerade. Jag kan inte ta mig någon rätt att säga någonting annat än att det där är absolut uppåt vägarna fel och de mår säkert dåligt. Men det finns förlåtelse i tron på Jesus Kristus. Om man går efter hans ord och gör det som han säger att vi ska omvända oss. Och du som ser det här kanske inte är kristen. Du började äventyret med Jesus genom att genast be till honom. Be om förlåtelse. Be att han visar dig vägen. Du ska se att det händer saker i ditt liv också. Ha det så bra.